Nu ser jag. Rödmål. Yes. Kokos. Bara, vad fan gör du? Ja. Yes. Jag skojar. Det här då? Vet du vad gurkan är det här för? Hörru, var den god eller? Ja, det var jättegod. Jävligt god. Har du? Ja, så är Det det. är inte så. Du kan säga det. Så är det. Den här gurkan, vad ska man den till? Stoppa i byxorna var det. Ja, exakt. Vi kommer dit, vi kommer dit. Ja, det är bra. Det var bra. Tja. Fick du en kokosboll också? Ja, men det var god fan. Det är bra. Vänta, vi fixar det här på en gång. Här, bresa. Nej, jag har det. Sådär ja. Vad fan? Den lossnar. Ja, men vi hade lite tejp emot mig då. Vad sa du då? Den lossnar. Ja.